stora fotbollar Oskar Tysk. Det är Oskar Jägersen som andra Oskar är längre upp fältet. Då ska jag göra för att man med den innan Lindberg jagar på. Det är väldigt tajt. Jag har en ring på en del chans. Här går det undan. Oskar Jägersen från Malmö. Jag har för att vinna Lindberg. Det är en ring på den sjön. Det är tajt, men det är tillräckligt tajt. Det är Einar som gör rakt. Han har ju hemmabana och pinnar mot början. Det gör han.